Herren kallade på Mose och talade till honom från uppenbarelsetältet. Säg till israeliterna, när någon av er vill ge en offergåva åt Herren, ska han ta den bland kreaturen, från nötboskapen eller från småboskapen. Om han ger ett brännoffer från nötboskapen, ska det vara ett felfritt handjur. Han ska föra fram det till uppenbarelsetältets ingång inför Herren för att vara honom till behag. Han ska lägga handen på offerdjurets huvud så att Herren kan finna behag i hans offer och han får försoning. Därefter ska han slakta djuret inför Herren och Arons söner, prästerna, ska offra blodet genom att stänka det runt om på altaret som står vid ingången till tältet. Sedan ska han flå djuret och stycka det. Arons söner, prästerna, ska tända elden på altaret och lägga ved på elden. Sedan ska de lägga styckena och huvudet och det feta ovanpå veden som brinner på altaret. Men inälvorna och fötter ska först tvättas med vatten. Därefter bränner prästen allt sammans på altaret som ett bränn. När någon ger ett matoffer åt Herren ska hans gåva bestå av siktat mjöl som han häller olja på. Sedan lägger han rökelse ovanpå. Därefter överlämnar han det till prästerna, Arons söner. Prästen tar en handfull av mjölet och av oljan och all rökelsen och bränner detta deloffer på altaret som ett eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd. Resten av matoffret tillhör Aron och hans söner, det är en höghelig del av Herrens eldoffer. När du ger ett matoffer av ugnsgräddat bröd ska det vara gjort på siktat mjöl. Osyrade kakor bakade med olja eller osyrade tunnkakor smorda med olja. Om du ger ett matoffer stekt på plåt ska det vara gjort på siktat mjöl, bakat med olja och osyrat. Bryt det i bitar och häll olja över. Detta är ett matoffer. Om du ger ett matoffer kokat i gryta ska det göras på siktat mjöl och olja. Ett matoffer som tillrätts på något av dessa... Om någon ger ett gemenskapsoffer och tar ett djur från nötboskapen, ska han föra fram ett felfritt han- eller hondjur inför Herren. Han ska lägga handen på offerdjurets huvud och slakta det vid ingången till uppenbarelsetältet. Prästerna, Arons söner, ska stänka blodet runt om på altaret. Sedan ger han delar av gemenskapsoffret som ett eldoffer åt Herren. Fettet på och kring inälvorna, de båda njurarna med ländfettet samt stora leverloben, som man tar ut tillsammans med njurarna. Arons söner ska bränna det på altaret tillsammans med brännoffret på den brinnande veden som ett eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd. Om han ger ett gemenskapsoffer åt Herren från småboskapen ska det vara ett felfritt han- eller hondjur. Offrar han ett får ska han föra fram det inför Herren, lägga handen på offerdjurets huvud och slakta det framför uppenbarelsetältet. Arons söner ska stänka blod. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna, när någon utan uppsåt syndar mot ett av Herrens bud och gör något otillåtet, gäller följande. Om den smorde prästen syndar och drar skuld över folket, ska han offra en felfri ungtjur åt Herren till syndoffer för den synd han har begått. Han ska föra fram tjuren inför Herren till uppenbarelsetältets ingång, lägga handen på dess huvud och slakta den inför Herren. Sedan ska den smorde prästen ta av tjurens blod och bära in det i uppenbarelsetältet. Prästen ska doppa fingret i blodet och 7 gånger stänka det inför Herren framför förhänget i helgedomen. Prästen ska också stryka blod på hornen på altaret med den välluktande rökelsen som står inför Herren i uppenbarelsetältet. Resten av tjurblodet ska han hälla ut vid foten av brännofferaltaret som står vid ingången till tältet. Han ska skära bort allt det feta från syndoffertjuren, fettet på och kring inälvorna, de båda njurarna med ländfettet samt stora leverloben som han tar ut tillsammans med njurarna. Liksom den skärs bort från tjuren vid gemenskapsoffret. Prästen ska bränna detta på brännofferaltaret. Tjurens hud och allt dess kött, med huvud, ben, tarmar och resten av inälvorna, alltså hela tjuren, ska föras ut ur lägret till en ren plats, där man tömmer askan från offren
och bränna upp den på ett bål. Den ska brännas på den plats där man tömmer askan. Om Israels hela menighet syndar utan uppsåt och utan att veta om det, bryter mot ett av Herrens bud och genom att göra något otillåtet drar skuld över sig, men de sedan blir medvetna om sin synd, då ska församlingen offra en ungtjur som syndoffer. Man ska föra fram den till uppenbarelsetältet, och menighetens äldste ska inför Herren lägga sina händer på tjurens huvud, och man ska slakta den inför Herren. Den smorde prästen ska ta av tjurens blod och bära in det i uppenbarelsetältet. Han ska doppa fingret i blodet och 7 gånger stänka det inför Herren framför förhänget. Prästen ska också stryka blod på hornen på altaret. Om någon högtidligt uppmanas att vittna men syndar genom att inte göra det, fast han skulle kunna eftersom han själv sett eller vet något och därigenom ådrar sig skuld, eller om någon, utan att tänka på det, rör vid något orent, till exempel den döda kroppen av ett orent vilt djur, husdjur eller småkryp, och blir oren och sedan inser sin skuld. Eller om han, utan att tänka på det, rör vid en människas orenhet, en orenhet som smittar, och sedan blir medveten om det och inser sin skuld. Eller om någon, utan att fatta vad han gör, tanklöst svär en ed, den må gälla ont eller gott, vad nu människor i sin tanklöshet än kan svära, och sedan blir medveten om det, och inser att han är skyldig till något av detta. Då ska han, när han inser att han är skyldig till något av detta, bekänna den synd han har begått, och bära fram gottgörelse för sin synd till Herren. Ett hondjur från småboskapen, ett får eller en get som syndoffer. Prästen ska bringa försoning åt honom för hans synd. Om han inte har råd med ett får, ska han som gottgörelse för att han syndat bära fram 2 turturduvor eller 2 andra duvor till Herren. En till syndoffer och en till brännoffer. Han ska lämna dem till prästen som först ska offra den som är avsedd som syndoffer. Prästen ska vrida nacken av den utan att slita av huvudet. Därefter ska han stänka en del av syndoffrets blod mot altarets framsida. Återstoden av blodet ska pressas ut vid foten av altaret. Detta är ett syndoffer. Den andra duvan. Herren talade till Mose. Om någon syndar och handlar trolöst mot Herren genom att bedra en landsman i fråga om något som har överlåtits eller anförtrotts åt honom, genom att tillgripa eller tilltvinga sig något från en landsman, genom att förtiga att han har hittat något borttappat eller genom att svära falskt om någon synd som en människa kan begå, så ska den som har syndat och inser sin skuld återställa det han har tillgripit eller tilltvingat sig, blivit anförtrodd eller hittat. Och likadant när han har svurit falskt. Han ska betala tillbaka fulla värdet och därtill 1/5. När han inser sin skuld ska han ersätta rätte ägaren. Han ska föra fram sitt skuldoffer inför Herren. Till prästen ska han ge en felfri bagge från småboskapen eller dess värde som skuldoffer. Prästen ska bringa försoning åt honom inför Herren, och han får förlåtelse för vad han än gjort som dragit skuld över honom. Herren talade till Mose. Ge Aaron och hans söner följande påbud. Detta är ordningen för brännoffret. Brännoffret ska ligga på altarhärden hela natten fram till morgonen, och altarets eld ska hållas brinnande. Prästen ska ta på sig linnerock och bära linnebyxor för att skyla sig. Han ska samla upp askan efter brännoffret som elden har förtärt och lägga den vid sidan av altaret. Därefter ska han ta av sig kläderna, sätta på sig andra och bära ut askan till en ren plats utanför lägret. Elden på altaret ska fortsätta att brinna. Den får aldrig slockna. Varje morgon ska prästen lägga ny ved på elden, ordna brännoffret på den och bränna fettstyckena från gemenskapsoffret ovanpå. Elden ska ständigt hållas brinnande på altaret. Den får aldrig slockna. Detta är ordningen för matoffret som Arons söner ska bära fram till altaret inför Herren. Prästen ska ta en handfull av det siktade mjölet och oljan som hör till matoffret. Detta är ordningen för skuldoffret,
Det är högheligt. På den plats där man slaktar brännofferdjuret ska man också slakta skuldofferdjuret. Dess blod ska stänkas runt om på altaret och allt fettet ska offras. Fettsvansen, fettet på och kring inälvorna, de båda njurarna med ländfettet samt stora leverloben som tas ut tillsammans med njurarna. Prästen ska bränna det på altaret som ett eldoffer åt Herren. Detta är ett skuldoffer. Endast män i prästfamiljerna får äta av det. Det ska ätas på helig plats, det är högheligt. För syndoffret och skuldoffret gäller en och samma ordning. Det tillfaller den präst som bringar försoning med det. Den präst som offrar någons brännoffer ska ha offerdjurets hud. Alla matoffer som gräddas i ugn, kokas i gryta eller steks på plåt tillhör den präst som bär fram dem. Men alla andra matoffer, vare sig de är smorda med olja eller torra, tillhör Arons söner, utan åtskillnad. Detta är ordningen för gemenskapsoffret som offras åt Herren. Offrar någon det som tackoffer, ska han tillsammans med tackoffret offra osyrade kakor bakade med olja och osyrade tunnkakor smorda med olja samt kakor hopknådade av siktat mjöl och olja. Därutöver ska han offra syrat bröd vid de gemenskapsoffer som han offrar som tackoffer. Av offergåvorna ska han ge en av vart slag som gåva åt Herren. Den tillhör prästen som stänker gemenskapsoffrets blod. Köttet från gemenskapsoffret, framburet som ett tackoffer, ska ätas samma dag som det offras. Inget av det får lämnas kvar till morgonen. Är hans slaktoffer ett löftesoffer eller ett frivilligt offer ska det ätas samma dag som det bärs fram, men det som blir över kan ätas dagen därpå. Resten av slaktoffret måste brännas upp på tredje dagen. Men om något ätes av gemenskapsoffret på tredje dagen finner Herren inte behag i hans offer. Det räknas inte till hans fördel, tvärtom Herren talade till Mose. Ta med dig Aron och hans söner, dräkterna, smörjelseoljan, syndoffertjuren, de båda baggarna och korgen med osyrat bröd och samla hela menigheten vid ingången till uppenbarelsetältet. Mose gjorde som Herren hade befallt honom och menigheten samlades vid ingången till uppenbarelsetältet. Mose sa till dem, detta är vad Herren har befallt. Och Mose lät Aron och hans söner komma fram och han tvättade dem med vatten. Han klädde på Aron tunikan, spände om honom bältet, satte på honom kåpan och hängde på honom efoden, som han fäste ihop och drog åt med skärpet. Och han satte på honom bröstväskan och la urim och tummim i den. Vidare satte han på honom turbanen och fäste guldblomman, det heliga diademet, på dess framsida, så som Herren hade befallt Mose. Han tog smörjelseoljan och smorde boningen och det som fanns där, så att allt blev invigt. Han stänkte 7 gånger av oljan på altaret och smorde det och alla dess tillbehör och likaså karet med dess ställ, så att de blev invigda. Och han hällde smörjelseolja på Arons huvud och smorde och vigde honom. Mose lät nu Arons söner stiga fram. Han klädde på dem tunikor, spände om dem bälten och satte på dem huvudbonader, så som Herren hade befallt Mose. Han lät föra fram syndoffertjuren, och Aron och hans söner la sina händer på dess huvud. Mose slaktade tjuren, tog blod på fingret och strök på vart och ett av altarets horn, så att altaret renades. Resten av blodet hällde han ut vid foten av altaret. Så invigde han altaret och bringade försoning åt det. Och Mose tog allt fettet kring inälvorna, stora leverloben och de båda njurarna med deras fett och brände detta på altaret. Men tjuren, dess hud, köttet och resten av inälvorna brände han upp utanför lägret, så som Herren hade befallt Mose. Sedan förde han fram brännofferbaggen och Aron och hans söner la sina händer på dess huvud. Mose slaktade baggen och stänkte dess blod runt om på altaret. Han styckade baggen och brände upp huvudet, köttstyckena och det feta.
På åttonde dagen kallade Mose till sig Aaron och hans söner och Israels äldste. Han sa till Aaron: ta en tjurkalv till syndoffer och en bagge till brännoffer, båda felfria, och för fram dem inför Herren. Säg till israeliterna: ta en bock till syndoffer och en kalv och ett lamm, båda årskamla och felfria, till brännoffer. Ta också en tjur och en bagge till gemenskapsoffer att offra inför Herren, och dessutom ett matoffer smord med olja, ty idag kommer Herren att visa sig för er. Och de tog det som Mose hade sagt till om och förde fram det till uppenbarelsetältet. Hela församlingen trädde fram och ställde sig inför Herren. Moses sa: detta är vad Herren har befallt, och Herrens härlighet ska visa sig inför er. Och Mose sa till Aaron: träd fram till altaret och offra ditt syndoffer och brännoffer och bringa försoning åt dig själv och folket. Offra sedan folkets offer och bringa försoning åt dem, så som Herren har befallt. Då trädde Aaron fram till altaret och slaktade sin syndofferkalv. Aarons söner höll fram blodet åt honom, och han doppade fingret i det och strök det på altarets horn, men resten av blodet hällde han ut vid foten av altaret. Och syndoffrets fett, njurarna och stora leverloben brände han på altaret, så som Herren hade befallt Mose. Köttet och huden brände han utanför lägret. Aarons söner, Nadav och Avihu, tog var sitt fyrfat, la i glöd och strödde rökelse ovanpå och bar fram otillåten eld inför Herren, annan eld än han befallt. Då gick det ut eld från Herren och förtärde dem, så att de dog inför Herren. Mose sa till Aaron: det var om detta Herren sa: jag visar min helighet bland dem som är mig nära. Inför allt folket uppenbarar jag min härlighet. Aaron teg. Mose kallade på Mishael och Elsafan, söner till Uziel, Aarons farbror. Kom hit och bär ut era bröder ur helgedomen och ut ur lägret, sa han. Då kom de fram och bar dem i deras tunikor utanför lägret, så som Mose hade befallt. Mose sa till Aaron och hans söner Elazar och Itamar: låt inte håret hänga löst och riv inte sönder era kläder, ty då dör ni, och hela menigheten drabbas av vrede. Men era landsmän, alla de andra israeliterna, får gråta över dem som förbrändes av Herren. Gå inte bort från ingången till uppenbarelsetältet så att ni dör, ty ni är smorda med Herrens olja. De gjorde som Mose befallde. Herren talade till Aaron: vin och starka drycker får du och dina söner inte dricka när ni ska gå in i uppenbarelsetältet, ty då dör ni. Detta ska vara en oföränderlig stadga genom alla släktled, för att ni ska kunna skilja mellan heligt och icke heligt. Herren talade till Mose och Aaron: säg till israeliterna, detta är de djur som ni får äta bland landdjuren. Alla som har hela kluvna klövar och som idisslar, de får ni äta. Men dessa får ni inte äta, fast de idisslar eller har klövar. Kamelen, ty den idisslar men har inte klövar, den ska vara oren för er. Klippgrävlingen, ty den idisslar men har inte klövar, den ska vara oren för er. Haren, ty den idisslar men har inte klövar, den ska vara oren för er. Svinet, ty det har visserligen helt kluvna klövar, men idisslar inte, det ska vara orent för er. Av deras kött får ni inte äta, och deras döda kroppar får ni inte vidröra, de ska vara orena för er. Detta är vad ni får äta av allt som lever i vatten. Allt som har fenor och fjäll och lever i havens och flodernas vatten får ni äta. Men allt i hav och floder som inte har fenor och fjäll, vare sig smådjur eller andra vattendjur, det ska gälla som något avskyvärt för er. Avskyvärda ska de vara för er. Av deras kött får ni inte äta, och deras döda kroppar ska ni betrakta med avsky. Alla vattendjur som saknar fenor och fjäll ska gälla som något avskyvärt för er. Följande fåglar ska ni betrakta med avsky. De får inte ätas, de är något avskyvärt. Örnen, lammgamen, grågamen, gladan, falkar av alla arter,
korpar av alla arter, berguven, jorduglan, hornuglan och hökar av alla arter, kattuglan, fiskuven, tornuglan, minervauglan, pelikanen, smutsgamen, hägern, pipare av alla arter, härfågeln och fladdermusen. Alla bevingade fyrbenta smådjur ska gälla som något avskyvärt för er. Men av alla bevingade fyrbenta smådjur får ni äta de som utöver de andra benen har hoppben. Av dem får ni äta följande: vandringsgräshoppor, solamgräshoppor, hargolgräshoppor och haggavgräshoppor av alla arter. Alla andra bevingade smådjur som har fyra ben ska gälla som något avskyvärt för er. Följande djur blir ni orena av. De som rör vid deras döda kroppar blir oren till kvällen. Och den som har burit en sådan kropp ska tvätta sina kläder och vara oren till kvällen. Alla djur som har klövar men inte helt kluvna och som inte idis. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna. När en kvinna får barn och föder en pojke är hon oren i 7 dagar, lika länge som när hon har menstruation. Den 8:e dagen ska pojkens förhud skäras bort. Sedan ska hon vänta i 33 dagar under sin blödnings- och reningstid. Hon får inte röra vid något heligt eller komma in i helgedomen förrän reningstiden är slut. Om hon föder en flicka är hon oren i 2 veckor, som när hon har menstruation. Sedan ska hon vänta i 66 dagar under sin blödnings- och reningstid. Herren talade till Mose och Aron. Om någon får en blämma, ett utslag eller en vit fläck på huden och det kan vara spetälska, ska han föras till prästen Aron eller någon av hans söner, prästerna. Prästen ska undersöka det angripna stället. Om behåringen har vitnat och stället ligger djupare än den omgivande huden är det spetälska. När prästen ser detta ska han förklara honom oren. Om fläcken är vit men inte ligger djupare än huden och behåringen inte har vitnat ska prästen hålla den sjuke isolerad i 7 dagar. Den 7:e dagen ska prästen undersöka honom. Finner prästen att det angripna stället är oförändrat och inte har brett ut sig ska han hålla honom isolerad i ytterligare 7 dagar. Den 7:e dagen ska prästen undersöka honom ännu en gång. Har då angreppet gått tillbaka och inte brett ut sig, ska prästen förklara honom ren. Det var bara ett utslag. Han ska tvätta sina kläder, sedan är han ren. Men om utslaget brer ut sig efter det att han visat sig för prästen för att bli förklarad ren, ska han ännu en gång visa sig för prästen. Prästen ska undersöka honom, och om han finner att utslaget har brett ut sig, ska han förklara honom oren. Det är spetälska. Om någon har fått spetälska ska han föras till prästen. Prästen ska undersöka honom. Om det då finns en vit blämma på huden, om behåringen har vitnat och om det bildats nytt kött i blämman, är det en bestående spetälska och prästen ska förklara honom oren. Han ska inte isolera honom, ty han är oren. Om spetälskan bryter ut och, så vitt prästen kan se, täcker den sjuke från huvud till fot, ska prästen undersöka honom. Finner han att spetälskan täcker hela kroppen ska han förklara den sjuke ren. När han har blivit helt vit är han ren. Men så snart nytt kött har bildats är han oren. När prästen får se det nya köttet ska han förklara honom oren. Det är nytt kött, han är oren, det är spetälska. Men om det nya köttet förändras och blir vitt ska han gå till prästen som ska undersöka honom. Om då det sjuka stället har vitnats kan han förklara honom ren. Han är ren. Om någon får en hudinflammation och den läks och det sedan uppstår en vit blämma eller en ljusröd fläck på det inflammerade stället ska han visa sig för prästen. Och prästen ska undersöka honom. Om fläcken då ligger djupare än huden och behåringen har vitnat ska han förklara mannen oren. Spetälska har brutit ut på det inflammerade stället. Men om prästen vid undersökningen ser att behåringen inte vitnat, att fläcken inte ligger djupare än huden och att den har mist sin färg, ska han hålla honom isolerad i 7 dagar.
Om den brer ut sig ska prästen förklara honom oren. Det är spetälska. Men om fläcken är oförändrad och inte brer ut sig är det ett ärr efter inflammationen och prästen ska förklara honom ren. Om någon har fått ett brännsår på huden och den nya vävnaden visar sig som en ljusröd eller vit fläck ska prästen undersöka honom. Om man då finner att behåringen har vitnat och att fläcken ligger djupare än huden är det spetälska som brutit ut i brännsåret. Prästen ska förklara honom oren. Det är spetälska. Men om prästen vid undersökningen ser att det inte finns något vitt hår på fläcken, att den inte ligger djupare än huden och att den har mist sin färg, ska han hålla mannen isolerad i 7 dagar. Den 7:e dagen ska prästen undersöka honom. Om fläcken har brett ut sig ska prästen förklara honom oren. Det är spetälska. Men om istället fläcken är oförändrad och inte har brett ut sig och om den har mist sin färg är det bara ett märke efter brännsåret. Prästen ska förklara honom ren. Det är efter... Herren talade till Mose. Detta är den lag som gäller när en spetel ska förklaras ren. Man ska föra honom till prästen som möter utanför lägret. Prästen ska undersöka den sjuke. Om spetälskan då är botad ska prästen låta hämta 2 levande, rena fåglar, cederträ, karmosinröd ull och isop åt den som ska förklaras ren. Prästen ska låta slakta den ena fågeln över ett lerkärl med friskt vatten och han ska ta den levande fågeln och cederträt, den karmosinröda ullen och isopen och doppa allt sammans, också den levande fågeln, i blodet från fågeln som slaktades över det friska vattnet. 7 gånger ska han stänka på den som ska förklaras ren från spetälskan. Därefter ska han förklara honom ren. Och sedan ska han låta den levande fågeln flyga sin väg, ut i det fria. Den renade ska tvätta sina kläder, raka av allt håret och bada. Så blir han ren och får sedan komma in i lägret. Men han ska stanna utanför sitt tält i 7 dagar. Den 7:e dagen ska han raka av sig håret, skägget och ögonbrynen. Allt sitt hår ska han raka av. Han ska tvätta sina kläder och bada. Så blir han ren. Den 8:e dagen ska han ta 2 felfria lamm av hankön och 1 årsgammalt felfritt lamm av honkön. Dessutom ska han ta 3/10 efa siktat mjöl blandat med olja till matoffer och 1 log olja. Prästen som förrättar reningen ska föra fram den som ska renas och offergåvorna till uppenbarelsetältets ingång inför Herren. Och prästen ska ta det ena lammet och offra det som skuldoffer tillsammans med oljan. Han ska lyfta upp detta till ett offer inför Herren. Lammet ska slaktas på det ställe där syndoffer och brännofferdjuren slaktas, på helig plats. Ty liksom syndoffret tillhör skuldoffret prästen, det är högheligt. Och prästen ska ta blod från skuldoffret och stryka det på den som ska renas, på hans högra örsnibb, högra tumme och högra stortå. Sedan ska prästen ta av oljan och hälla i sin vänstra hand. Doppa höger pekfinger i oljan som han har i sin vänstra hand och stänka lite av oljan med fingret 7 gånger inför Herren. Av oljan som är kvar i hans hand ska prästen stryka på den som ska renas, på högra örsnibben, högra tummen och högra stortån, ovanpå blodet från skuldoffret. Det som sedan är kvar av oljan i prästens hand ska han stryka på gässan på den som ska renas. Så ska prästen bringa försoning åt honom inför Herren. Sedan ska prästen offra syndoffret och bringa försoning åt den som ska renas från sin orenhet. Därefter ska han slakta brännofferdjuret och offra det och matoffret på altaret. Prästen ska bringa försoning åt honom så att han blir ren. Men om det är en fattig man som inte har råd till detta, ska han ta 1 lamm till skuldoffer som ska lyftas upp till försoning för honom. Dessutom ska han ta 1/10 efa siktat mjöl blandat med olja till matoffer och 1 log olja. 2 turturduvor eller 2 andra duvor beroende på vad han har råd med. Den ena ska vara till syndoffer och den andra till brännoffer.
Den åttonde Herren talade till Mose och Aron. Säg till israeliterna. Om en man har en flytning ur lämmen är det en oren flytning. Så här förhåller det sig med en sådan orenhet genom flytning. Så länge flytningen pågår är mannen oren, vare sig lämmen släpper fram flytningen eller är tilltäppt. I båda fallen består hans orenhet. Allt han ligger på och allt han sitter på blir orent. Den som rör vid hans bädd ska tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Den som sitter på något som mannen med flytningen suttit på ska tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Den som rör vid mannen med flytningen ska tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Om mannen med flytningen spottar på någon som är ren ska denne tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Allt som mannen med flytningen sitter på när han rider blir orent. Och den som rör vid något som befunnit sig under honom är oren till kvällen. Och den som bär på något sådant ska tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Om mannen med flytningen rör vid någon utan att först skölja av händerna ska denne tvätta sina kläder och bada och är oren till kvällen. Om mannen med flytningen rör vid ett lerkärl ska den slås sönder. Träkärl däremot ska sköljas av. När mannen renas efter flytningen ska han låta det gå 7 dagar medan han renas. Sedan ska han tvätta sina kläder och bada i friskt vatten. Då är han ren. Den 8:e dagen ska han ta 2 turturduvor eller 2 andra duvor och komma inför Herren till uppenbarelsetältets ingång och ge dem till prästen. Prästen ska offra den ena som syndoffer och den andra som brännoffer. Så ska prästen inför Herren bringa försoning åt honom för hans flytning. Om en man har haft sädesavgång ska han bada och är oren till kvällen. Herren talade till Mose sedan Arons 2 söner hade dött, de båda som miste livet när de trädde fram inför Herren. Herren sa, säg till din bror Aron att han inte när som helst får gå in bakom förhänget i helgedomen och fram till locket som täcker arken, ty då kommer han att dö när jag visar mig i molnet ovanför arkens lock. Detta ska Aron föra med sig när han går in i helgedomen. En ungtjur till syndoffer och en bagge till brännoffer. Han ska klä sig i en helig tunika av linne och bära linnebyxor för att skyla sig, binda ett linneskärp om livet och vira en linneturban om huvudet. Detta är de heliga kläderna och han ska bada innan han tar dem på sig. Av israeliternas menighet ska han få 2 getabockar till syndoffer och en bagge till brännoffer. Aron ska offra sin syndoffertjur för att bringa försoning åt sig och åt sin familj. Sedan ska han ta de båda bockarna och ställa dem inför Herren vid ingången till uppenbarelsetältet och kasta lott om dem, en lott för Herren och en lott för Azazel. Den bock som tillfaller Herren ska Aron föra fram och offra som syndoffer. Den som tillfaller Azazel ska levande ställas inför Herren till försoning och sedan föras ut i öknen till Azazel. Aron ska alltså offra sin syndoffertjur för att bringa försoning åt sig och åt sin familj. När han slaktat tjuren ska han ta 1 fyrfat fullt med glöd från altaret inför Herren och 2 fulla händer med finstött välluktande rökelse och bära in detta bakom förhänget. Där ska han lägga rökelsen på elden inför Herren så att ett moln av rökelse döljer locket på arken med förbundstecknet. Annars kommer han att dö. Han ska ta av tjurblodet och stänka med fingret fram till på arkens lock och framför arkens lock ska han 7 gånger stänka blod med fingret. Sedan ska han slakta folkets syndofferbock och bära in blodet bakom förhänget och göra med det på samma sätt som med tjurblodet. Han ska stänka det ovanpå arkens lock och framför locket. Så bringar han försoning och renar helgedomen från israeliternas orenhet och brott, från alla deras synder. Likadant ska han göra med uppenbarelsetältet som står mitt ibland dem i all deras orenhet. Ingen får befinna sig inne i uppenbarelsetältet. Herren talade till Mose. Säg till Aron och hans söner och till alla israeliterna. Detta är vad Herren har befallt.
Om någon av israeliterna slaktar en tjur, ett lamm eller en get i eller utanför lägret, utan att först föra djuret fram till uppenbarelsetältets ingång för att ge det som en offergåva åt Herren inför hans boning, ska det tillräknas honom som en blodskuld. Han har utgjutit blod, den mannen ska utstötas ur sitt folk. Därför ska israeliterna föra sina offerdjur som de hittills slaktat på öppna fältet fram inför Herren till uppenbarelsetältets ingång, till prästen. Sedan ska de slakta dem som gemenskapsoffer åt Herren. Prästen ska stänka blodet på Herrens altare vid ingången till uppenbarelsetältet. Fettet ska han bränna till en lukt som gör Herren nöjd. De får inte längre offra sina slaktoffer åt de bockdemoner som de är otrogna med. Detta ska vara en oföränderlig stadga för dem och deras efterkommande. Säg till dem, om någon av israeliterna eller av invandrarna som bor hos er offrar ett brännoffer eller slaktoffer, Herren talade till Mose. Säg till israeliterna, jag är Herren, er Gud. Ni ska inte göra som man gör i Egypten, där ni en gång bodde, inte heller som man gör i Kanan, dit jag ska föra er. Ta inte efter deras seder. Följ mina stadgar, håll mina bud och rätta er efter dem. Jag är Herren, er Gud. Håll mina bud och stadgar, till den som gör det ska leva genom dem. Jag är Herren. Ingen får närma sig någon som är av hans eget kött och blod för att lägra henne. Jag är Herren. Ingen får skända sin far genom att lägra sin mor. Hon är din mor, du får inte lägra henne. Du får inte lägra din fars hustru, då skändar du din far. Du får inte lägra din syster som har samma far eller mor som du, vare sig hon är född inom eller utom hemmet. Du får inte lägra din sondotter eller dotterdotter, då skändar du ditt eget kött och blod. Du får inte lägra en dotter till din fars hustru. Hon tillhör din fars släkt, hon är din syster. Du får inte lägra din fars syster, hon är din fars kött och blod. Du får inte lägra din mors syster, hon är av din mors kött och blod. Du får inte lägra din farbrors hustru, henne får du inte komma nära, hon är din faster. Du får inte lägra din svärdotter, hon är din sons hustru, henne får du inte lägra. Du får inte lägra din svägerska, då skändar du din... Herren talade till Mose. Säg till Israels hela menighet. Ni ska vara heliga, till jag, Herren, er Gud, är helig. Var och en av er ska vörda sin mor och sin far och hålla mina sabbater. Jag är Herren, er Gud. Vänd er inte till avgudarna. Gjut inga gudabilder åt er. Jag är Herren, er Gud. När ni vill offra ett gemenskapsoffer åt Herren ska det ske så att det behagar honom. Det ska äta samma dag ni offrar eller dagen därpå. Det som blir över till tredje dagen ska brännas upp. Om någon äter av det på tredje dagen är det något vederstyggligt och Herren finner inte behag i offret. Den som då äter av det drar skuld över sig, till han har vanhelgat det som var helgat åt Herren. Han ska utstötas ur sitt folk. När grödan bärgas i ert land ska du inte skörda ända ut till åkerrenen. Inte heller ska du sanna in de sista axeln av skörden. Du ska inte göra någon efterskörd i din vingård, inte heller plocka upp nedfallna druvor. Du ska lämna kvar det åt den fattige och åt invandraren. Jag är Herren, er Gud. Ni ska inte stjäla och inte bedra eller lura varandra. Svär inte falskt vid mitt namn, då vanhelgar du din Guds namn. Jag är Herren. Du ska inte tilltvinga dig något av din nästa eller beröva honom något. Du ska inte hålla inne arbetarens lön över natten. Du ska inte förbanna en döv och inte lägga något i vägen för en blind så att han faller. Du ska frukta din Gud. Jag är Herren. Ni ska inte handla orätt när ni dömer. Du ska varken gynna den fattige eller ta parti för den rike. Rättvist ska du döma din landsman. Du ska inte gå med förtal bland dina bröder och du ska inte stå din nästa efter livet. Jag är Herren. Du ska inte bära agg mot din landsman utan tillrättavisa honom så att du inte för hans skull drar skuld över dig.
Du ska inte ta hämnd och inte hysa vrede mot någon i ditt folk, utan du ska älska din nästa som dig själv. Jag är här. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna. Varje israelit och varje invandrare i Israel som ger något av sina barn till Molok ska straffas med döden. Folket i landet ska stena honom. Jag ska vända mig mot den mannen och utstöta honom ur hans folk. Han gav ju ett av sina barn till Molok, orenade mitt tempel och vanhelgade mitt heliga namn. Men om folket i landet skulle blunda för att en man ger något av sina barn till Molok och inte döda honom, ska jag vända mig mot både honom och hans släkt. Jag ska utstöta honom ur hans folk, liksom alla som i hans efterföljd är otrogna med Molok. Och om någon vänder sig till de dödas andar och till spådomsandar och är otrogen med dem, ska jag vända mig mot den mannen och utstöta honom ur hans folk. Ni ska vara heliga och förbli heliga, till jag är Herren, er Gud. Ni ska hålla mina bud och följa dem. Jag är Herren som helgar er. Var och en som förbannar sin far och mor ska straffas med döden. Han har ju förbannat sin far och mor. Skulden för hans död är hans egen. Om en man begår äktenskapsbrott med en annan mans hustru, ska både äktenskapsbrytaren och äktenskapsbryterskan straffas med döden. Om en man ligger med sin fars hustru, skändar han sin far. De ska båda straffas med döden. Skulden för deras död är deras egen. Om en man ligger med sin svärdotter, ska de båda straffas med döden. De har gjort något vämjeligt. Skulden för deras död är deras egen. Om en man ligger med en annan man som är en kvinna, har de båda gjort något avskyvärt. De ska straffas med döden. Skulden för deras död är deras egen. Om en man tar både en kvinna och hennes mor till hustru, är det en skändighet. Man ska bränna både honom och dem. Något skänd. Herren sa till Mose, säg till prästerna, Arons söner. En präst får inte ådra sig orenhet genom att röra vid en avliden släkting, om det inte är en nära anhörig. Hans mor, far, son, dotter, bror eller en syster som var oskuld, som aldrig varit gift utan bott hos honom. För hennes skull får han orena sig. Han får inte ådra sig orenhet genom en gift kvinna i sin släkt så att han blir ohelig. Prästerna får inte raka någon del av sitt huvud, inte heller klippa av skägget eller rista märken på sin kropp. De ska vara helgade åt sin Gud och får inte vanhelga sin Guds namn, ty de bär fram Herrens eldoffer, sin Guds mat, och måste därför vara heliga. En präst får inte ta en prostituerad eller en vanärad kvinna till hustru, inte heller en kvinna som förskjutits av sin man, ty prästen är helgad åt sin Gud. Och du ska hålla honom helig, ty han bär fram din Guds mat. Han ska vara helig för dig, ty jag, Herren, som helgar er, är helig. Om dottern till en präst vanhelgar sig genom prostitution, vanhelgar hon sin far, hon ska brännas. Den präst som är främst bland sina ämbetsbröder och har fått smörjelseolja på sitt huvud, som är prästvigd och får iföra sig de heliga kläderna, får inte ha. Herren talade till Mose. Säg till Aaron och hans söner att de ska vara aktsamma om de heliga gåvor som israeliterna helgar åt mig, så att de inte vanhelgar mitt heliga namn. Jag är Herren. Säg till dem, om någon av era ättlingar i kommande släktled, medan han är oren, kommer nära de heliga gåvor som israeliterna helgar åt Herren, ska han stötas bort ur min åsyn. Jag är Herren. Om någon av Arons efterkommande har spetälska eller en flytning får han inte äta av de heliga gåvorna för han blir ren. Det gäller också den som har rört vid någon som blivit oren genom en död kropp och den som har haft sädesuttömning och likaså den som har rört vid ett smådjur som han blir oren av eller vid en människa som han blir oren av, oavsett hur denna människa har blivit oren. Den som rör vid något sådant är oren till kvällen och får inte äta av de heliga gåvorna förrän han har badat. Men när solen har gått ner är han ren, och sedan får han äta av de heliga gåvorna, ty det är hans mat. Ett självdött eller ihjälrivet djur får han inte äta. Han blir oren genom det.
jag är Herren. De ska hålla vad jag har ålagt dem så att de inte drar skuld över sig genom det de äter och måste dö därför att de vanhelgar det heliga. Jag är Herren som helgar dem. Ingen obehörig får äta av det heliga. En som tillfälligt bor hos prästen eller en daglönare får inte äta av det heliga. Men om prästen köpt en slav får denna äta av det, liksom en slav som är född i hans hus. Dessa får äta av hans mat. Om dottern till en präst gifter sig med en obehörig får hon inte längre äta av de heliga offergåvorna. Men om dottern till en präst har blivit änka eller förskjuten och inte har några barn och kommer tillbaka till sin fars hus får hon äta av sin fars mat, liksom när hon ännu var ung. Ingen obehörig får äta av den. Om någon oavsiktligt äter av det heliga ska han ge prästen ersättning för det heliga med till. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna. Herrens högtider som ni ska utlysa som heliga sammankomster, mina högtider, är följande. 6 dagar får arbete utföras, men på den 7:e dagen är det sabbat, en sabbatsvila för helig sammankomst, och då får ni inte utföra något arbete. Det är en Herrens sabbat, var ni än bor. Detta är Herrens högtider, heliga sammankomster som ni ska utlysa på bestämda tider. I 1:a månaden, på 14:e dagen i månaden, mellan skymning och mörker, är det Herrens påsk. Och på 15:e dagen i samma månad firas det osyrade brödets högtid till Herrens ära. I 7 dagar ska ni äta osyrat bröd. Den 1:a dagen ska ni hålla en helig sammankomst. Då får ni inte utföra några sysslor. I 7 dagar ska ni offra eldoffer åt Herren. Och på den 7:e dagen ska det hållas en helig sammankomst. Då får ni inte utföra några sysslor. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna. När ni kommer in i landet som jag ska ge er och bärgar grödan, ska ni bära den 1:a kärven av er skörd till prästen, som ska lyfta upp den inför Herren för att ni ska behaga honom. Dagen efter sabbaten ska prästen lyfta upp kärven. Samma dag som kärven lyfts upp ska ni offra ett felfritt, årsgammalt lamm som brännoffer åt Herren. Det tillhörande matoffret ska bestå av 2/10 efa siktat mjöl, blandat med olja som eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd. Det tillhörande dryckesoffret ska bestå av vin, 1/4 hin. Men bröd, rostat korn och färskt korn får ni inte äta förrän denna dag, inte förrän ni burit fram gåvan till er Gud. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled, var ni än bor. Sedan ska ni låta det gå 7 fulla veckor från dagen efter sabbaten, från den dag då ni bar fram den kärve som lyfts upp till offer. Ni ska räkna 50 dagar till och med dagen efter den 7:e sabbaten. Då ska ni bära fram ett matoffer av den nya skörden till Herren. Hemifrån ska ni ta med bröd att lyftas till offer, 2 stycken. De ska bestå av 2/10 efa siktat mjöl och bakas med surdeg. De är en förstlingsgåva åt Herren. Förutom brödet ska ni föra fram 7 felfria, årsgamla lamm, 1 ungtjur och 2 baggar. De ska offras som brännoffer åt Herren med tillhörande matoffer och dryckesoffer. Ett eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd. Sedan ska ni offra 1 bock som syndoffer och 2 årsgamla lamm som gemenskapsoffer. Och prästen ska lyfta upp dem till ett offer inför Herren tillsammans med de 1:a bröden av skörden och 2 lamm. De ska helgas åt Herren och tillhöra prästen. Till samma dag ska ni utlysa en helig sammankomst. Herren talade till Mose. Befall israeliterna att skaffa dig ren olja av stötte oliver till lampstället så att lamporna kan sättas upp varje dag. Utanför förhänget framför förbundstecknet i uppenbarelsetältet ska Aaron se till att lamporna ständigt brinner natten igenom inför Herren. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled. Han ska alltid hålla lamporna på lampstället av rent guld brinnande inför Herren. Du ska ta siktat mjöl och baka 12 kakor. Varje kaka ska bestå av 2/10 efa siktat mjöl. De ska du lägga i 2 staplar med 6 i varje på bordet av rent guld inför Herren.
Vid varje stapel ska du lägga ren rökelse, som istället för bröd är deloffret, ett eldoffer åt Herren. Varje sabbatsdag ska man alltid lägga fram bröden inför Herren. Det ska vara en evig förpliktelse för israeliterna. De tillfaller Aaron och hans söner, som ska äta dem på helig plats, ty de är något högheligt. De ska för all framtid vara hans andel av Herrens eldoffer. Bland israeliterna fanns en man som hade en israelitisk mor, men vars far var egypter. I lägret kom han i strid med en israelitisk man, och sonen till den israelitiska kvinnan smädade namnet och förbannade det. Herren talade till Mose på Sinaiberget. Säg till israeliterna, när ni kommer in i landet som jag ger er, ska landet fira Herrens sabbat. I 6 år ska du beså din åker, och i 6 år ska du beskära dina vinstockar och bärga skörden. Men det 7:e året ska landet ha en sabbatsvila, en Herrens sabbat. Då ska du inte beså din åker och inte beskära dina vinstockar. Vad som växer upp av spillsäden efter skörden ska du inte skörda, och de druvor som växer på dina obeskurna vinstockar ska du inte plocka. Det ska vara ett år av sabbatsvila för landet. Vad landet självt kan frambringa under denna sabbat ska vara mat åt dig, din slav och slavinna, din daglönare och den som tillfälligt bor hos dig, alla som är hos dig. Din boskap och de vilda djuren i ditt land ska också äta av vad landet kan ge. Du ska låta det gå 7 sabbatsår, 7 gånger 7, så att tiden för de 7 sabbatsåren blir 49 år. I 7:e månaden, den 10:e dagen i månaden, ska du låta hornen ljuda. På försoningsdagen ska ni stöta i horn i hela ert land. Och ni ska helga det 50:e året och utropa frihet åt alla invånare i landet. Det ska vara ett friår för er. Var och en ska få tillbaka sin egendom och få komma tillbaka till sin släkt. Detta 50:e år ska vara ett friår för er. Då ska ni inte så något, och vad som växer upp av spillsäden ska ni inte skörda, och druvor från de obeskurna vinstockarna ska ni inte plocka. Ty det är ett friår, det ska ni hålla heligt. Ni ska få er mat av det marken kan ge. Under friåret ska var och en få tillbaka sin egendom. Om du säljer åt din landsman och köper av honom, ska du inte göra något orätt. Du ska betala din landsman efter det antal år som gått sedan friåret, och han ska sätta priset efter det antal år du kan bärga skörden. Ju fler år, desto högre pris ska du betala, och ju färre år, desto lägre pris, till det är ett visst antal grödor han säljer åt dig. Ni ska inte göra orätt mot varandra. Du ska frukta din Gud, till jag är Herren, er Gud. Ni ska hålla mina bud och mina stadgar ska ni följa och rätta er efter. Då lever ni trygga i landet. Landet ska ge sin frukt. Ni ska äta er mätta och leva trygga där. Och om ni undrar vad ni ska äta under det 7:e året, då ni inte får så eller skörda, ska ni veta att jag låter min välsignelse komma över er under det 6:e året, så att det blir gröda för 3 år. Ännu när ni sår under det 8:e året kan ni äta av den gamla skörden. Ända till dess det 9:e årets gröda har bärgats kan ni äta av den gamla skörden. Jord får inte säljas för all framtid, till landet är mitt och ni är främlingar och gäster hos mig. För all jord som blir er måste ni medge återköp. Om din broder kommer på obestånd och måste sälja av sin egendom, ska hans närmaste skyldman lösa in det sålda. Om någon saknar skyldeman, men själv får råd att lösa in det sålda, ska han räkna efter hur många år som gått efter försäljningen och betala köparen för det återstående. Så ska han få tillbaka sin egendom. Men om han inte har råd, ska det sålda förbli i köparens ägo till friår. Ni ska inte göra er några avgudar, inte resa stoder av trä eller sten, och inte heller får ni sätta upp någon bildsten i ert land för att tillbe vid den, till jag är Herren, er Gud. Mina sabbater ska ni hålla och min helgedom ska ni vörda. Jag är Herren. Om ni följer mina stadgar och håller mina bud och rättar er efter dem, ska jag ge er regn i rätt tid. Då ger jorden sin gröda och träden på fälten bär sin frukt.
Trösktiden varar fram till vinskörden och vinskörden fram till såningstiden. Ni kan äta er mätta på ert bröd och leva trygga i landet. Jag ska låta fred råda i landet så att ni kan gå till vila utan att något skrämmer er. Jag ska göra slut på alla rovdjur i landet och inga svärd ska härja i ert land. Ni ska jaga era fiender på flykten och de ska falla för era svärd. 5 av er ska jaga 100, 100 av er jaga 10 000 och fienderna ska falla för era svärd. Jag ska ta mig an er och göra er fruktsamma och talrika. Jag ska upprätta mitt förbund med er. Ni kommer att kunna äta av den gamla skörden. Ja, ni blir tvungna att kasta bort den för att få plats för den nya. Jag ska slå upp min boning bland er och aldrig känna avsky för er. Jag ska vandra mitt ibland er och vara er Gud, och ni ska vara mitt folk. Jag är Herren, er Gud, som förde er ut ur Egypten för att ni inte skulle vara slavar längre. Det var jag som bröt sönder ert ok och lät er gå med högburet huvud. Men om ni inte lyssnar till mig och inte handlar efter alla dessa bud, om ni förkastar mina stadgar och känner sådan avsky för mina befallningar att ni inte handlar efter mina bud utan bryter förbundet med mig, då ska jag i min tur göra detta mot er. Jag ska slå er med fasa, med sjukdom och feber som får er blick att slockna och ert livsmod att vissna. Förgäves ska ni så er säd. Era fiender kommer att äta den. Jag ska vända mig mot er och ni kommer att besegras av era fiender. Era motståndare får makten över er och ni kommer att fly fast ingen förföljer er. Och om ni trots detta inte lyssnar till mig ska jag straffa er sjufalt värre för era synder och kväsa ert stora övermod. Jag ska låta er himmel bli som järn och marken under er som koppar, så att allt ert slit blir förgäves. Jorden ger ingen gröda och träden på fälten bär ingen frukt. Om ni ändå avvisar mig och inte vill lyssna till mig, ska jag slå er sjufalt värre, så som era synder förtjänar. Jag ska släppa lös vilddjuren mot er. De ska ta barnen ifrån er, utrota er boskap och minska ert antal så att vägarna ligger folktomma. Om ni trots detta inte låter varna er utan avvisar mig, ska jag i min tur avvisa er. Jag ska slå... Herren talade till Mose. Säg till israeliterna, om någon ska uppfylla ett högtidligt löfte till Herren som medför värdering av människor, är värdet för en man mellan 20 och 60 år 50 siklar silver efter tempelvikt. Gäller det en kvinna är värdet 30 siklar. Gäller det någon som är mellan 5 och 20 år är värdet för en man 20 siklar och för en kvinna 10 siklar. Gäller det någon som är mellan en månad och 5 år är värdet för en pojke 5 siklar och för en flicka 3 siklar silver. Gäller det någon som är 60 år eller däröver är värdet för en man 15 siklar och för en kvinna 10 siklar. Om någon är så fattig att han inte kan betala fulla värdet ska man ställa honom inför prästen som bestämmer vad han ska betala. Prästen ska bestämma värdet efter betalningsförmågan hos den som avlagt löftet. Gäller det sådana djur som kan ges som offer åt Herren, ska varje djur man ger till Herren vara heligt. Man får inte ersätta det eller byta ut det, bättre mot sämre eller sämre mot bättre. Men om man byter ut det ska både det första djuret och det som lämnas i utbyte vara heligt. Gäller det däremot ett orent djur som inte kan offras åt Herren ska man ställa djuret inför prästen och prästen ska bestämma dess värde allt efter hur bra eller dåligt det är. Prästens värdering ska gälla. Men om man vill friköpa djuret ska värdet ökas med en femtedel. Om någon vill helga sitt hus åt Herren ska prästen bestämma dess värde allt efter hur bra eller dåligt det är. Prästens värdering ska stå fast. Men om den som har helgat sitt hus vill köpa tillbaka det ska värdet ökas med en femtedel, då blir det hans. Om någon vill helga en av sina ärvda åkrar åt Herren ska värdet bestämmas efter hur mycket utsäde som kan sås på den. En homer korn ska svara mot 50 siklar silver. Om man helgar sin åker redan under friåret ska den behålla sitt fastställda värde.